skit. Hej mamma. Ja, allt är bra här. Ursäkta om sändningen är lite dålig. Jag balanserar mobilen under kinden. Du skojar. Det snöar. Det här är faktiskt riktigt varmt. Även om då grannarnas byggnadsställning skymmer all jävla sol. Ja, ja, förlåt. Förlåt mamma. Det är bara så retligt just nu. Ja, jag gör det jag kan för att hålla mig vid sunt förnuft. Så lagar nyttig mat. Bakar, motionerar. Ironiskt sett, mer än förut. Ja, det är ju för lustigt. Men mamma, jag har ju sagt att jag kan inte prata om det här. Ja, men vad vill du att jag ska göra? Jag är fast här med den här dumskallen. Ja, han är ju frilans. Så när han inte faffar runt med sitt kamerakit som ligger utspritt över hela huset så håller han på med, vad det heter, tech-dex. Ja, det är som en fingerskateboard för idioter. Men tror inte jag vet det? Det var meningen att det skulle gått igenom för 2 månader sedan efter att kontraktet var nedskrivet. I vilket fall efter att livsförsäkringen hade gått igenom. Mamma, det är inte det enklaste att fasera en olycka under en global pandemi. Tror du inte att jag saknar hemma? Allt var så mycket lättare då. Minns du Fredrik? Han ramlade genom isen på sjön. Och Emil, han såg aldrig båten komma. Och Viktor. Stackars Viktor. Man ska ju aldrig kampa med mat utanför tältet när man kampar i vargskogar. Och Isak. Och Leo. Och Peter. Och William. Nej. One sec. Hur som helst, mamma. Jag måste gå nu. Okej. Okay. Hej, hej. Hey you. Hey. How's it going? Mate, I finally got tray flips on lock on this thing. Oh great. Give me 2 minutes and I'll be up. Sweet, I'm gonna go get the ramp set up.